Han är kvar. Bra. Hallå. Härligt. Det är nog gädda detta. Ja, det är fisk i alla fall. Kolla nu. Tjena, ger ni knukarna? Det var ju inte jag med fingrarna. Tog inte med en gärdgrepet eller någonting? Tog, kolla här. Ja, vad fint. 4 kilo. Det är i alla fall gälla det smälterar borta den då. Om till pappa nu. Det är sjukt. Ja, jag kan ta nu. Ja, det är fisk i alla fall. Nu är det nästa. Ja, hoppas att den ljus idag. Det är ljus. Nej, det är jätta jag tror. Nej, det är ljus. Det är en liten ljus. Härligt, det är på G nu då. Förhoppningsvis. Typiskt att brukar hugga när man fikar ju. Ja. Han käkar lugnt här med hugga här borta. Två stycken som äter samtidigt, en fisk och en människa. Och en björn. Den är bra, den har fortfarande på rullen. Ja. Gör det. Hoppas det inte är en gädda. I så fall ska det vara en tigklubba. Lina var så. Ja, han var fortfarande. Gjorde en lysgärd va? Han stannar. Var det mindre? Konstigt gödsrykt där. Ska jag ta den ålder för att ta upp den där? Fan, är det verkligen inte tejpen? Nej, inte såna. Fan, så som han styrar. Perfekt mat just ju. Ja, i alla fall 2 kilo va? Ja. Stela va? Kolla där, jag dog. Ja, gratulerar. Tackar. Ja, ja. Huggtok. Huggtok, ja. Huggtok. Småland.
slipper vi hugga. Ja. Akta linan nu, för då är den precis där nere i kanten. Ja. Gunga lite bättre än de andra. Jo, det gör han. Den kan, och du, den kan vara fin. Jo. Ja, var ni största kanske? Det... 10 meter. Ja, men det är drillning. Det är fisk. Du har liksom, det är som gungar. Man gungar in den i och för sig. Nej, det är ljus. Ja, lite större va? Ja, det var. Den är 2,5. Ja, det är kul. Härligt. Tackar. Nej, jag tänkte det. Det är lätt att ta dem. Har du hugg igen? Var det något? Ta något eller? Ja, det rör sig. Rör sig? Ja, vadå? Ja, det är bra. Oh. Den du. Oh. Oh. Eller? Känns det? Sådär. Den börjar ju bra i alla fall. Oh. Detta spöt är lite speciellt. Ja, det är ljusare. Det är lite mjukare spöt i och för sig, men det ser ut att vara en bra mått. Nej! Scheisse. Jag tror jävla krok, det måste vara till gädda. Nej, det var ingen gädda det. Det var ljus. Nu kan vi köra. Åh jävla ejet. Nej då, det är ljus. Eller? Ja, det var ljus. Nu står du still. Ja, det är riktigt fan. Det är dåligt i alla fall. Det kan bli stirrigt. Det är bara lätta spyr. Nej. Gud, jag så mycket idag. Ta lugnt nu här. Oj, du. Var någon som såg vad det var? Det måste ha ett gädda som jag såg. Som den låg. Har vi lite uppe lyset i alla fall? Nej, jag sa också säkert. Jag har satt hårt eftersom att se vad det var i alla fall. Ja, men ljusen kan göra så när han får se dig. Ja, men det är skitdrag där. Jag kan det vara så med. Ja, det är en gädda. Det är en gädda här alltså. Två större gädda då. Han är bra på det här lilla spöet. Ja, kolla. Nej, det är ljus. Det är en gädda. Nästan helt säkert på att han är ljus. Han ser ut som ett nära, eller? Gädda jävel. Det var lite större. Ja, lite större. Det var lite större. Det var lite större. Ja. Ronny är lika med Sige. Ja, som vanligt. 3 gädda, 3 fiskar. Ronny i gädda. Men det är ljus, det ska vara ju... Den får ju fint koka. Den satt perfekt. Fint i ögat där. Så. Färdigt. Det är sönen som inte där. Det läggs. Det är klart. Så. Jaha. Den ska vi börja fiska ljus då. Ja, det blev ju man på huren. Ja, det är bra.